skolan. Och dessutom var jag med och gjorde radioprogrammet Kio 3. Då fick jag träffa den stora Nils Ferlin. Som var ganska dålig då, men i alla fall. Och då var det ju myter, du vet, berättas historier. Du har väl hört alla Ferlin-historier, tänker jag. Exempelvis när Ferlin... Kanske inte alla. Den här då. När Ferlin förlorade sin älsklingskvinna. Och hon gifte sig med en mycket rik slaktare istället. Det här har Plex berättat för mig om förresten. Då skickade Ferlin ett telegram till bröllopet då mellan sin älskling och den här rike slaktaren. Och det löd så här. Med jordisk guld du stal min kvinna. Men hennes oskuld ska du aldrig finna. Den kostliga gåvan får du aldrig fatt i. Du får nöja dig med ramen som den satt i.